Hej! Hej! Vad heter du? Ida heter jag. Ida? Sundelin. Vad tänker du sjunga för oss idag? First Aid Kit Wolf. Okej, varsågod Ida. Tack. Wolf mother, where you been? You look so worn, so thin. You're a taker, devil's maker. Let me hear you sing, hey, yeah, yeah. Holy light, oh, burn the night. Oh, keep the spirit strong. Watch it grow, child of wood. Oh, keep holding on. When I run through the deep dark forest, long after this begun, where the sun would set, trees were dead, and the rivers went on, and I hope for a trace to lead me back home from this place. But there was no sound, there was only me and my disgrace. Hey, hey, hey. Svårt. Det här var en jättesvår nöt. Alltså. Du sjunger jättefint. Du har en Tack. Jättefin röst. Men du är så extremt nervös. I was born by the river in a little tank. And just like the river I've been running ever since. It's been a long Ida, det räcker. Ja. Ska vi gå till en röstning? Det är så jäkla synd. Du har en sån skitfin stämma. Alltså. Men det är alldeles för mycket nerv. Jag blir stressad av att titta på dig. Ja. Du måste gå hem och jobba bort de här nerverna. Alltså. Du är inte färdig för idol. Jag är ledsen. Jag kommer säga nej. Jag säger nej. Det blir nej idag, vännen. Ja. Tack ändå. Tack. Tack.